Hundebo Live 2021. Nu är vi här ute på Ramsvik hos Torbjörn Backlund. Hur kommer sommaren på Ramsvik att bli? Du, vi har ett fantastiskt bokningstryck på hela anläggningen här. Det har aldrig varit sånt tryck på att komma hit och det är jätteroligt. Och det ligger helt rätt i tiden. Åh, redan så här års alltså så ja, är det... Ja, vi har en försäsong som vi aldrig har skådat tidigare och bokningarna inför högsäsongen är mycket, mycket tidigare än vad det någonsin varit tidigare också. Så att det här kommer att bli kanon. Ja, vad kommer att bli höjdpunkten i sommar? Jag är så nyfiken. Alltså det som drar hit till Ramsvik är ju vår plats. Alltså att vi är på den här naturen. Att komma ut naturreservatet här, göra vandringarna, komma ut på havet, fiska, vara på stranden, gå och titta på solnedgången. Alltså allt det här utomhusupplevelserna, det är det som folk vill ha nu. Ja. Vad är populärast? När jag kommer hit till Ramsvik så tänker man ju så här, wow, nu väntar semester, nu kommer jag hit. Vad är det då som folk förväntar sig och tycker att det här ska bli det allra bästa? Jag tror det är lite som helhetsupplevelsen. Man kommer hit med familjen, man flyttar in i den här lilla stugan som är rätt mysig. Man kan gå ut och göra grejer tillsammans, man är ute i naturen. Lägger bort skärmarna för en stund och är tillsammans i familjen. Det är det som folk uppskattar. Mm. Gå på restaurangen, vara på stranden, gå promenader, fiska krabbor. Mm. Är det någonting i programmet som ni redan nu säger att det här kommer att bli sommarens höjdpunkt för oss? Vi har en del nya grejer på gång faktiskt i år och en grej som jag är väldigt nyfiken på är kajakaktiviteterna. Det kommer ett kajakföretag hit en gång i veckan på onsdagarna hela säsongen och tar ut folk både på nybörjarturer, uthyrning och en guidad längre kajaktur också. Och det ska bli kul att se hur det går. Ja, intressant. Ja. Och det här är ju också, det ligger ju mig varmt om hjärtat naturligtvis, fisket. Makrillfisket här på Ramsvik, det börjar ju bli känt nu i hela västra Sverige. Ja, det är fint och bästa platsen är ju faktiskt här på vår egen brygga. Faktiskt, många ger sig ut långt och ska ut och fiska och kommer tillbaka så har de som stannar på bryggan fått mest i alla fall. Ja. Och det nu gäller att få första makrillen i år, har jag förstått. Ja, jag la ut en tävling här nu, för de är ju på väg in nu, makrillen. Och så är den som tar den första makrillen på bryggan, väger den, fotograferar den, lägger ut på media, de kan gå upp och hämta ett pris i receptionen. Ja, okej, det gäller inte att få störst, det gäller att få först alltså. Absolut. Okej, men nu har allt här undrar också då, storyn här Ramsvik, har det bara poppat upp eller vad är historien bakom Ramsviks camping och Torbjörn Backlund? Ja, det här är ju, det är lite kul faktiskt för att vi går alltså in i vår 64:e säsong nu. 64:e säsong, alltså vi började 1958, det var samma år som det var fotbolls-VM på stadion och Pelé var här. Det var då vi drog igång, ja. Det var inte jag, det var min pappa och mamma som startade upp en liten verksamhet här. Och sen har vi rullat på och byggt på varje år och jag har tagit över då de sista 20 åren och... Ja, det är väldigt kul faktiskt. Är det kändistätt här? Nej, det har varit kändisar här. Ja. Både, ja, det har varit många kändisar här. Det finns många roliga historier om det faktiskt. Men det kanske vi tar tid just nu. Nej, men då en kändis här. Om du skulle ha varit en superhjälte, vad skulle du kalla det då? Vilken superhjälte hade du varit? Ja, jag tycker väl kanske den superhjälte som passar bäst skulle vara den här, heter den gröna lyktan, som kan förvandla sig till vad som helst. För det får man vara lite tusengångsnär när man är i besöksnäringen. Man får rensa avlopp, man får fixa felparkerade bilar och man får hålla i krabbrejs och sådana grejer. Ja, det låter ju roligt som här. Hur går fisket för dig förresten? Än så länge är det magert, men annars så är det bra. Jag tycker det är kul med fisket här är ju att det finns så många arter att få. Och förra året så hade jag turen att få en paddtorsk. Det var första gången på 56 år. Det har jag aldrig fått. Nej, hur ser den ut? Det ser ut som ett förvuxet grodyngel. Underbart. När du kommer ner på stranden, då, vad är det första du gör när du går ner på stranden en solig dag här? Alltså jag har ju sällan tid att gå ner på stranden själv. Men om jag gör det så är jag ju inte för att bada så mycket. För jag ska ha en 25 grader innan jag går i. Va? Okay. Men om jag kommer ner där så... Jag plockar snäcke. Ja, men det är intressant det där med badet. För så länge du är barn, då är du tidigt i. Men när du passerar 18 år, då måste du ha 25 grader. Visst är det märkligt? Ja, men så är det. Jag tror förra säsongen blev det nog inget bad för mig faktiskt. Nähe. Det är lite pinsamt. Ja. Ja, nu har vi en grej kvar. Nu ska vi nämligen kasta badboll. Okej, kasta badboll. Bra. Våran egna sommartävling nämligen kasta badboll och först ut i sommar är nämligen direkt ifrån Ramsviks camping
Torbjörn Backlund. Här kommer det. Och där är nedslagsplatsen. Och nu räknar vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 meter blir det. 12 meter är det som gäller just nu att slå för er övriga i sommar. Oj. Jag hämtar bollen. Det har inte stannat än.